Och så tänker du egentligen man bara. Men du får inte vara med sig, okej? Jag fattar inte. Ebba vill gå ut med mig. Det blir klart. Vänta. Ja, och tjejer älskar glass. Så. Och vad säger du som avsked nu då? Du är den vackraste flicka i hela världen.